Högkanten Johan Andersson, Kim Skoglund. Försöker få in bollen. Där kommer. Och där har vi 1-0. Stefan Silva. Han krånglade in bollen mot Syrianska. Och här forcerar han in 1-0. Sjätte målet för säsongen. Ja, det känns som att det är Sirius som har haft mest av spelet här. Skoglund in med bollen. Nu kommer han. Jakob Olsson som är lite på efterkälken. Och inte hinner med. Sirius har 1-0. Frisparkar i alla fall. Sema tar hand om den. Och den går i mål! Direkt i mål! Ken Sema kvitterar. Andreas Andersson. Kan inte tro att det är sant, men den går faktiskt rakt in i mål. Och ett ordentligt misstag får man lov att säga. Ken Sema utnyttjar den där frisparken maximalt. Han tittar på stolpen, det är inte mycket mer du kan göra för att... Ingen sa någonting heller. Den där är bara rätt in, väldigt oväntat. På något sätt får med sig bollen, Larsson spelar direkt. Och där har vi 2-1! Moses Ogbu! Tredje målet för nigerianen. Och det är ett bra jobb av Kingsley Sarfo först. Larsson med inlägget och så direkt med högern. Och då hinner inte Vasquez reagera. Nu blir det en gång till Sarfo som höll i bollen bra. Och stark. Har Hopkins mot sig. Eliassi. Fint spel. Avslut. Där kommer 2-2! Ken Sema. Andra målet för dagen. Och vilken träff han får på med vänstern. Han har haft 5 stycken avslut på mål. 2 innanför. Lite passivt från Sirius-försvaret. Hopkins och så trycker han till direkt. Vilken träff. Han ser man fördubblat sin målproduktion under Superettan i den här matchen. Från 2 till 4. Samtidigt som Sirius gör... sitt andra byte. Ogbu möter boll. Andersson ute på till höger. Spelar in direkt. Sist på bollen och där har vi 3-2! Inhopparen Ian Sirelius. För tredje gången i matchen så tar hemmalaget ledningen. Den här gången är Ian Sirelius. Första målet för honom i år. Och det är ett riktigt bra anfall. Ogbu. Mycket yta för Johan Andersson som spelar direkt. Förbi alla och sista borta så kommer han. Ian Sirelius. Sirius har 3-2. Ja, det såg inte ut som att det skulle bli målrikt efter 1-0 och 45 minuter spelade. Nu har vi 3-2, 4 mål här i andra halvlek. Ja,
Här kommer avslut för Eliassi och den styrs in i mål! Peyman Eliassi. Skjuter bollen. Ja. Vad ska man göra? Är det Johan Andersson som styr bollen i eget mål? Ja, visst är det det. Ljungskile har alltså kvitterat tre gånger om. Och se om de släpper ifrån sig ett mål lika lätt som de gjorde när de kvitterade till två lika. Känns lite tveksamt.